O pivot tá andando regnares program per linha regrahon per atan pasaver dan atil basta mai ligar eta linha. Skaberia fran barian ian ni sempit tar monga gonger so hopas at ni forstor at kanka nogra som kommer att titta på den här första gången. Eller mina video första gången. Så här är det. Om ni har Casio FX9750, vad ni kan göra är klicka på meny. Så väljer ni, ni kan flytta naturligtvis med musen och sen ni kan välja stat. Sen exe. Där har vi. När jag har valt den så i list 1 så skriver ni den som finns i X. 5, 10, 15 och 20. Den här gången. Och Y i list 2, 64, 72, 93, 102. Förlåt, 102. Där är det. Och sen ser vi att vi har två variabler. Vi har list 1 och list 2 eller x och y. Så vi ska använda två variabler senare. Men det är viktigt att ni måste kunna förstå när vi pratar om en regression. Så sätt där. Trycker ni F6. Den här frekvensen. Om det är en variabel, det är bara en frekvens egentligen. Så det spelar ingen roll. Men om det är två variabler, frekvens, då måste ni sätta in på list 2. Inte 1. Det finns möjlighet att det här är 1 här. Den som jag pekar nu. Men det ska vara list 2. Så det är bra just nu. Okej, okay, så ska vi titta på 2. Nej, execute. Förlåt. Exit. Två var. Eller exit. Så graf. När ni är klara med den. Det här skulle se ut till, det, till er. Graf, kalk, test. Och så tar jag graf. Förlåt, det var. Och sen graf 1 skulle jag använda. Så ser ni att det ser ut som. Det är inte rätt. Men vi skulle anpassa oss i rätta linjen. Så vi måste kalkylera. Så vi måste använda den här som är redan svart, x i större, alltså första, första grad eller linjer. Så har vi den F2. Så vi får välja F1. Så har vi AX plus B. Så vi ser här, A är 2,7. Så har vi Y är lika med 2,7. X plus 49,07. 0,1. Så y är lika med. Vad sa vi nu? 2,7. X adderar med. 49,1. Ja, det var den som vi